Då får du släppa upp. Då får du släppa upp allting. Men när man kommer ner till den här biten liksom. Vi ska inte göra det i början. Vi gör det senare. Ja, ja, men det är jag menar. Om man släpper loss den helt och hållet, bara gitarrerna. Och så kommer trummorna in utan basen. Och sen så går basen in. Oh, yeah. Oh, I'm serious.